Hej och varmt välkomna till vårterminen här på Uppsala Tennisklubb. Jag heter Marcus och det här är det första av vårterminens veckoutskick som vi kallar veckans UTK. UTK i det här sammanhanget står för Utveckla dina tenniskunskaper. Och det här är ett verktyg för dig som går i tennisakademin för att kunna komma väl förberedd till varje träning. Vårterminen pågår i 20 träningsveckor och varje vecka har ett speciellt fokusområde. Träningen är upplagd i två delar, där den första delen utgår ifrån detta fokusområde och där den andra delen är speciellt anpassad för er individuellt som grupp. Nu när det är dags för den första träningen är fokuset att lära känna er bättre. Alla våra tränare har fått ta del av den information ni angav i anmälan om era förväntningar på vårterminen. Vi kommer därför att spendera den första träningen med att bättre förstå vad ni vill få ut av er tennis. I och med att det är några av er som inte har spelat hos oss tidigare kan det också vara så att vi behöver anpassa nivån i vissa grupper. Vi kommer i så fall att ta kontakt med er för att hitta en bra lösning på en ny grupp. Vi hoppas att ni kommer att få en mycket trevlig termin här på Uppsala Tennisklubb. Tack för idag! Vi ses i hallen!